Då kör vi. Åh, lite sån här kontorsjobb. När man är hemma och kör så kan man ju bara dra till några fina magövningar så här med sin fina lilla boll. Ner och toucha, in igen. Åh, hoppa runt. Åh, så kan vi köra lite fina små crunches. Det var riktigt, riktigt kramar till. Otroligt skönt att göra på boll. Och kanske lite rotation.